Det har hänt saker bakom kulisserna här, för att det är nämligen så att Sandholt har marknadsfört det här Hubble-teleskopet. Erik, har du hört det? Det är 25 år här nu, och jag är så att jag vibrerar över att få berätta det här. Och då har Linda gått in och kontrat att hon också har en rolig grej som handlar om begravning och striptease. Oj, vad spännande. Ja, så nu ska vi ha handuppräckning här om vad man vill höra då. Ja, vi kan inte få båda, Ingmar. Nej, vi hinner inte utan. Peter har tjatat om Hubble-teleskopet och läst på om det här ju nu och olika fakta, kanske olika siffror. Ja, det är otroligt bra, men vad sa du? Striptease och begravning? Ja, det är det jag avslöjar om min grej. Alla som vill höra om Hubble-teleskopet räcker upp en hand. Alltid, Erik. Ja, jag räcker upp. Men hellre, vill vi höra hellre på det än det är striptease. Intressant med rymden. Det är egentligen viktigare vad som händer i rymden än vad som händer på en begravning och striptease. Jag räckte inte upp handen, för jag har ju redan läst det här om Hubble-teleskopet. Däremot är det här med striptease jag har inte hört. Och begravningen räcker upp en hand. Även Peter räcker upp handen. Det får bli så. Okej, Linda, vad har du nu då? Då är det så här då, att i Kina på flera håll då finns det en tro om att ju fler som kommer på ens begravning, desto mer hedras den som ska begravas. Och det här har man då på vissa håll i Kina, framförallt då på landsbygden, samt i Taiwan, löst genom att dra dit folk med striptease. Oj, oj, oj. Det här nu då vill ju kulturministern sätta P för. Till exempel på ett torg i en liten by i februari rapporterades två kvinnliga strippor har klätt av sig och dansat fram för en stor bild på den avlidne. Oj, oj, oj. Man har varit osäker på om liket i sig själv drar mycket folk. Det var ju makabert. Man tänker ju själv så här, man ska begrava någon man tycker om. Och så har man nytt upp sig på ett gäng strippor. Står och dansar framför kistan där.